Simon, du har prickat rätt 13 gånger den här säsongen. Kvällens mål, hur håller du det bland dem? Ja, det var nog det snyggaste med spelet fram till målet och sen satt avslutet ganska bra också. Så det håller jag nog högst i, än så länge i år i alla fall. Berätta lite om målet, lite mer. Ja, vi hade haft ett ganska långt byte och sen tänkte jag, vi hade mycket folk med oss i anfallet så vi tänkte väl att vi tar chansen här, att få bära eller brista, men Ryan slog en fin genomskärare till Sigalet som bara släppte den snyggt bak till mig. Och, ja. Bortre krysset är alltid ledigt, så var bara att sikta in sig och skjuta det. Frölunda just nu, en segermaskin. Hur tycker du laget känns? Det känns jättebra. Jag tycker, som du sa, vi har harmoni i truppen, självförtroende efter många segrar på senare tid här. Men vi måste vara ödmjuka och förstå vad det är som gör att vi vinner de här matcherna också. Det är hårt jobb, små saker, fyra kedjor som måste forechecka, backchecka och täcka skott. Och vi har backar som måste spela som de gör, stenhårda framför eget mål. Så det är verkligen det här, de sista procenten som kanske har saknats tidigare under säsongen som vi har lagt till här nu i slutet. Och det gäller att vi fortsätter på den nivån om vi ska vinna matcher. Enkelt sagt, vinster ger fler vinster, eller? Jo, det brukar ju vara så. Så det är bara att fortsätta så här. Okej, tack.